Så tomt det är. Och så tyst här på Stortorget. Ingen julmarknad. Ingen julmusik som strömmar ut ur högtalarna. Att julgranen berättar på sitt gröna språk. Om trots covid så är det jul snart. I år så kommer Mäster Olavsgårdens levande julkalender att komma hem till er istället. Vi ska nu gå och leta bland arkivets 360 luckor som det har blivit under 15 år för att bjuda er på några godbitar. Följ med! Välkomna till Mäster Olavsgårdens levande julkalender i Gamla stan. Idag öppnar vi lucka nummer 16. Hej allihopa! Hej! Fantastiskt att ni har tagit er hit i det här vädret, måste jag säga. Välkomna till lucka nummer 16 i Mäster Olavsgårdens levande julkalender. God kväll! Jag ska framföra en ballad av 100-årsjubilaren Leonard Bernstein. En ballad som han skrev till sin broders hund. Den heter Elegy for Mippy 2. Thank you.
ja, där står ni. Det är roligt att se så många i korsningen Köpmangatan, Själagårdsgatan. Köpmangatan som väl är Stockholms äldst omnämnda, först omnämnda gata från 1323. Visst kan man se hur kostigen måste ha slingrat sig här längs den norra sidan, medan den södra är rak för dit han brann den. Och Själagårdsgatan som har fått sitt namn efter Själagården, nummer 9-13. Idag är det seniorboende, men ingen har bott där så länge sedan början, 1420. Då var det en fattigvårdsinrättning för Storkyrkoförsamlingen. Och i källarvalven från 1400-talet som finns kvar, där trycktes ju Bibeln på finska språket för första gången. Men egentligen kanske vi borde göra lite tvärtom. Att, nu bor ju inte jag här, annars hade jag givetvis föreslagit att ni kunde komma upp här. Undan, om det nu är regn eller snö. Men också för att öppna en lucka ut mot världen. Ut mot Gamla stan. Varenda fönster här man öppnar så är det ju historien som liksom strömmar mot den. Om stenarna kunde tala, alla dessa människor som har trampat här före oss. De flesta bortglömda, så är det med oss efter några generationer. Men några stycken i staden mellan broarna, de har fått några gränder och gator uppkallade efter sig. Och jag vet inte hur ni känner till de här små gränderna här alldeles nära. Längst bort skeppar Olofs gränd. Kanske är han mest känd av de här herrarna. Olof Eriksson, som redan 1525 var i tjänst hos Gustav Vasa och fick vara med och bygga upp det som kom att bli den svenska flottan. Han var förmögen och han hade sitt hus här i den där korsningen, eller kanske var det till och med en gård. Och han var förmögen och kyrkvärd, han är så långt, ja. Och tack vare det och hans goda relationer till Gustav Vasa så sägs det ju att det var han som räddade Storkyrkan från att rivas när kungen ville bygga vitt och fräscht där borta på slottet. Det har aldrig varit något för oss i Gamla stan, eller hur? Tack så mycket. Och sedan 1555 är skeppar Olof begravd i Storkyrkan. Så har vi Staffan Sasses gränd här borta. Staffan Sasse, han var ifrån Lübeck från början, men var slottsfogde här i Stockholm också under Gustav Vasas tid. Och han hade sitt hus där, där gränden löper in. Staffan Sasse. I nummer 8 sägs det att självaste Karin Månsdotter har bott. Så kanske borde Drottninggatan ligga där. Till sist den minsta som har en grind framför sig. Det är Peder Fredags gränd. Och Peder Fredag, han fick inte sin gränd uppkallad efter sig förrän 1939. Förmodligen var, vad säger man, namnsättarna inspirerade av de andra herrarna. För Peder Fredag, han slogs tillsammans med Staffan Sasse i Gustav Vasas regi i hans befrielsekrig. Och Peder Fredag hade en specialitet. Han var så kallad kaparkapten. Specialiserade då förstås på danska båtar. Och det berättas att han hoppade i nere vid Skeppsbron här och simmade ut och borrade hål i danska båtar. Så gör ni så får ni absolut en gränd uppkallad efter er på sikt. Men den här korsningen, de här männen är ihågkomna på grund av det här. Det hände en hemsk sak här en gång i tiden. Det höll på att hända nyss igen, såg jag, en trafikolycka. Den första nedtecknade trafikolyckan i Sverige skedde i den här korsningen. Och det var innan Kalle Messé började spela flygel här. Så det var inte han som störde. Utan det var en ryttare som hade för hög fart från Stortorget. Och från Själagårdsgatan kom en gosse i 8-årsåldern. Vi är på sent 1400-tal. Så det är alldeles häromdagen i våra mått mätt. Men det gick så illa att gossen kom under hästen som blev rädd. Och gossen avled av sina skador. Det hade förstås hänt trafikolyckor förr. Men det där är den första som nådde till en rättssak, rådstugerätten. Så därför finns det
domslut, vad kan det heta på den tiden, som då berättar om den här händelsen. Det skedde just här. Och då kan vi också läsa att ryttaren behövde betala skadestånd till gossens familj. Långt före det att några försäkringsbolag fanns. Även om man var tidig här i Gamla stan med brandskattning och annat. Försäkringsbolag är ju ganska bra att ha, men det är ju lite förnedrande också. När någonting har hänt, va, då ska man sammanfatta på några rader och försöka själv framstå i god dager. Och givetvis var det den andra personens fel. Och då kan syftningarna bli lite si och så. Och det värsta av allt är väl att man ska rita en liten ruta också. Där kom det andra fordonet och så backade jag och så vidare. Så för att inte sluta med den här tråkiga olyckan så tänkte jag läsa upp några citat som jag har sett från försäkringsbolag som har fått in såna här förklaringar till olyckorna. Ja, ni fattar. Någon skriver: jag kolliderade med en stillastående lastbil som kom från andra hållet. Jag körde ut på vägen, tog en titt på min svärmor och körde av vägrenen. Jag hade kört i 40 år när jag somnade bakom ratten. Min bil var lagligt parkerad när jag backade på det andra fordonet. Den indirekta orsaken till olyckan var en liten man med en liten bil och en stor käft. Den döde kom cyklande från vänster. För att undvika kollision körde jag på den andra bilen. Jag körde på en karl. Han erkände att felet var hans, för han hade blivit överkörd förut. Jag såg en saktfärdig, ledsen äldre man när han studsade av min motorhuv. Och till slut, det fanns en mängd åskådare, men inga vittnen. Jag vill med detta ord säga, var försiktiga i Gamla stan när, ni vet, halkan slår alltid till här när man minst av allt anar det. Det är slippriga stenar. Var rädda om varandra och jag hoppas om ni ger ut i trafiken att ni är rädda om både er själva och de andra där ute. Så småningom får en god och fridfull jul. I detta italienska hem så vill vi gärna avsluta med en italiensk julmelodi som heter Tu scendi dalle stelle. Du stiger ner från stjärnorna. En melodi som herdarna brukar spela i 9 dagar i rad innan julafton.
Tillbaka till 1400-talet, för inte tala om alla historier, försäkringshistorier. Välkomna fram allihopa. Vi börjar med Mikael Haldin, diakon i Storkyrkan. En varm applåd. Sen vill jag också självklart ta fram Ivo Nilsson på trombon och Sven Åberg på mandolin. Ännu en varm applåd. Gamla stansbo är ju du och lärde dig simma borta i Storkyrkoskolan eller Storkyrkobadet. Där frös jag också i badet. Det var väldigt kallt. Han försöker lida med er lite grann. Jag vill faktiskt också nämna en person. Utan den här personen så skulle inte Mäster Olofsgårdens levande julkalender vara möjlig. Och han har nog varit med och öppnat en sådär 300 fönster. Och inte nog med det, han slår igång gången och han ser till att schemat funkar varenda kväll, ändrar de små detaljerna. Så jag vill att vi alla ger en varm applåd också till Anders Hansson. Kom fram! Visst var det så? 300 luckor. Då lärde du dig simma någonstans? Storkyrkobåde, såklart. Och du är ordförande i Mäster Olofsgårdens styrelse. Och väldigt värdefull för oss. Jag vill också tacka våra volontärer ikväll. Det är Karin och Amanda och Kristina. Ni har fått pepparkakor av Amanda. Hon står här nere. Så en varm applåd till dem också. Och sen vill jag ta fram de som har lånat ut det här italienska fönstret ikväll. Letizia och Kent, kom fram och ta emot publikens jubel ni också. Imorgon, då ska vi såklart öppna lucka 17. Det är inte jättemånga dagar kvar nu. Och då ska ni ta er till Storkyrkan, så öppnar vi ett fönster i Storkyrkans torn mot Trångsund. Så välkomna tillbaka då. Tack så mycket för ikväll. Tack.